Finally, we find the perfect place. Here! Wow! Oh my gulay! Wow! Ah! Nee! Aldrig! Äckligt! Yay! Ingen är här! Wow! Finally, after how many hours diving, we find the perfect place to campa. Titik ka? Keduvada? Oj, du måste byta byxor. Men gå ändå hela vägen upp och så sätt dig där uppe och öppna mer. Öppna tältet mer.